Hej, jag heter Dan Wierdefalk. Jag är medieproducent. Och jag heter Åsa Kronqvist och är IT-pedagog här på Högskolan Kristianstad. Och den här filmen riktar sig till dig som är lärare och gör inspelningar för kurser online till exempel. Och du kanske är väldigt van vid att hålla aula-föreläsningar. Men att hålla en nätföreläsning, det är en helt annan situation. Och förmodligen så kommer du att sakna interaktionen med studenterna jättemycket. Och förmodligen så kommer du att fundera mycket över hur du ska bära dig åt för att kunna aktivera dina studenter så att de inte bara blir passiva åhörare. Vi ska försöka ge dig lite goda råd på vägen. Och det gör vi framförallt utifrån vår egen erfarenhet. Men också lite med stöd av råden som vi har hittat i den här artikeln. Som är en stor empirisk studie där man har undersökt 127 000 studenters engagemang i inspelat material. Så vi kör väl igång då. Vad är det viktigaste rådet du tänker att vi har att ge? Alltså det är ju helt klart syftet. Man måste vara klar över varför man gör en inspelning. Ja, för annars är det faktiskt inte lönt att spela in någon föreläsning överhuvudtaget. Nej. Ett väldigt vanligt syfte det är ju att man vill hjälpa studenterna att ta sig igenom kurslitteraturen. Mm. Och då kan man tänka på väldigt många olika sätt. Man kan tänka att man gör korta föreläsningar där man sammanfattar de olika kapitlen. Mm. Man kan tänka sig att man gör föreläsningar där man förklarar viktiga begrepp i kurslitteraturen som är viktigt att studenterna känner till. Man kan tänka sig att man gör föreläsningar där man ger studenterna en fråga eller en förförståelse eller någonting som de ska ha med sig in för att komma igång med kurslitteraturen på ett annat sätt. Mm. Det kan ju också vara att man förbereder studenterna på en kommande aktivitet, någonting som ska komma. Att man tar upp alla praktiska bitar som gäller det här och så. Ja just det, till exempel spela in hur man ska bete sig när man kommer till labbet sen. Ja, precis. Ofta så ser man kanske mycket bättre i en sån film än om man har väldigt många studenter som är samlade runt en punkt där det är jättesvårt att se för allihopa. Precis. En annan sak är ju svar på givna frågor. Och det kan ju gälla i precis alla möjliga sammanhang. Ja, just det. Föreläsningar on demand liksom. När studenterna undrar någonting så spelar du in en kort föreläsning om det. Mm. Då behöver man ju verkligen ett snabbt och enkelt sätt att spela in på, tänker jag. Mm. Sen är det ju faktiskt inte att förakta att man kan verkligen peppa sina studenter. Och gäller det en nätkurs så kan ju de här korta, återkommande miniföreläsningarna vara väldigt viktiga för att hålla studenterna motiverade genom hela kursen. Precis. De behöver inte vara långa och behöver inte vara komplicerade heller. Mm. I det fallet är det ju viktigt att man faktiskt gör det och man gör det återkommande. Mm. Och studenterna vet vad de har att vänta sig hela tiden. Mm. Och det leder oss ju nästan osökt in på nästa viktiga tips. Och det tipset är håll det kort när du gör en inspelning. Ja, precis. Det finns mycket att vinna med att hålla det kort. Dels är det ju lättare att om man behöver ta om någon del att kunna göra det. Att man behöver bara göra den delen då för att då blir det mycket enklare. Och sen så går det ju att skifta om man tänker sig lite i modulform, att det går att lägga dem i en annan ordning. Och att man plockar de bitarna som man behöver till just den kursen och så vidare. En annan bra sak att tänka på det är att försöka avgränsa. Och avgränsa också liksom med hjälp av syftet. För ibland kan det ju vara så att du faktiskt har flera olika syften med din föreläsning. Inte minst när du gör en aula-föreläsning. Men när du spelar in den för nätet så är det i så fall bättre att dela upp det och göra flera delar där varje del har ett tydligt pedagogiskt syfte. Mm. Och det är ju vår erfarenhet att det är en sån bit som man måste aktivt tänka på och ha med sig under tiden man jobbar med det. För att det vet vi ju med oss själva att det är väldigt lätt och liksom att det bara trillar ur det här syftet som man har med sig från början. Sen är det ju också jättebra om man kan vara personlig så att dina studenter får en relation till dig och vem du är. Och det betyder inte att man måste vara perfektionist, men att man får tillåta sig att vara sig själv. Då blir det väldigt mycket mer avslappnat, tror jag. Mm. Och man behöver ju inte tänka att man ska vara entertainer eller liksom tv-proffs eller något i den stället, utan man ska vara sig själv. Ja. Och är man sig själv och man är engagerad i sitt ämne, det är ju då personligheten kommer fram också på ett bra sätt.
Och en sak som jag tycker brukar hjälpa väldigt bra, det är att påminna sig själv om att studenterna faktiskt finns där på andra sidan kameran och att prata direkt till kameran emellanåt. En annan mycket viktig sak att tänka på, det är hur du ska aktivera studenterna under föreläsningen så att de inte bara blir passiva åhörare. Mm. Man kan ju till exempel tänka sig bara att man pausar eller uppmanar studenterna att pausa föreläsningen och skriva för sig själva eller skriva i ett forum. Mm. Och sen är det också möjligt att i lärplattformen bädda in föreläsningen i en enkät eller i ett test. Mm. Så att studenter får svara på frågor i samband med föreläsningen. Precis. Så ja, en interaktivitet som kommer återkommande så, låter ju jättebra. Mm. Att man ska känna att man är involverad i processen helt enkelt. Ja. När du planerar din föreläsning så tänk ganska mycket på hur du ska kunna visualisera det du säger. Antingen att du visualiserar till exempel med en PowerPoint eller ett annat bildspel. Mm. Och i så fall visualiserar med bilder eller med nyckelord. Inte jättelånga texter utan nyckelord. Mm. Eller att du helt enkelt använder rekvisiten när du spelar in så att du visualiserar med hjälp av saker. Inte att förglömma är ju dialogen. Om man känner sig lite ovan med att spela in själv så kan man ju ta hjälp av en kollega. Och i ett samtal, alltså det känns som att det borde vara lite mer naturligt att komma igång med det. För att du får ju ett bollplank då, precis som vi gör nu. Mm. Och du håller med allt jag säger. Precis. Och det är jätteskönt. Och det allra sista tipset vi har, det är ju att det är jätteviktigt att man har bra ljud. Det är väl någonting man ska tänka på tycker jag. Mm. Och kanske ta hjälp av hur man får ett bra ljud oavsett var och hur man spelar in. Till dig som jobbar på Högskolan Kristianstad så kan du antingen komma till vår studio så kan du få hjälp med att spela in. Men du kan också göra inspelningar själv, eller hur? Ja just det, för vi har ju en tjänst som heter HKR Play. Som gör att det är någorlunda enkelt att själv komma igång och spela in och publicera föreläsningar. Så lycka till!